180, eller 180 som många kallar det. Ett ganska roligt trick att göra. Det första jag tänker på är att ställa mig lite brett med skidorna så här. Nästa grej, samma sak som när man hoppar vanligt. Vi kommer mot hoppet lite lågt och så ska vi skjuta ifrån. Men samtidigt ska vi försöka göra en snurr av det hela. Då försöker jag få igång rotationen med hjälp av höften. Så att jag startar rotationen, roterar. Sen försöker jag faktiskt titta på landningen hela tiden genom hela tricket. Och vända runt hela kroppen utom själva huvudet. Så att jag ser vart jag är på väg när jag väl ska åka ur tricket baklänges också. Det är vad jag tänker på när jag ska göra en 180. Det här gör vi också åt båda hållen, eller hur?